I Hamnparken i Jönköping finns en modell av Jönköpings slott så som det såg ut på 1680-talet. Här ser vi slottet från öster, som om vi hade befunnit oss på Munksjön. På platsen där slottsmodellen står, stod en gång Västerport. Genom den här porten var man tvungen att passera om man ville in i Jönköpings stad. Västerport är beläget inom den så kallade förborgen. Men själva slottsbyggnaden var belägen i kärnan av det befästa området. Slottsbyggnaden var från början ett franciskanerkloster som anlades redan 1280. På 1500-talet genomförde Gustav Vasa reformationen i Sverige. Han bröt av en påvekyrkan och Rom och konfiskerade många kloster i Sverige och dess egendomar. I Jönköping byggde han om det gamla klostret till ett slott, en Vasaborg. Ett fint exempel på en bevarad sådan Vasaborg är Vadstena slott. Här ser vi två av slottets fyra stora rundtorn. Liknande rundtorn uppfördes även på Jönköpings slott. Den här skissen av Jönköping ritades på 1610-talet av självaste kungen Karl den IX. På den avslöjar han sina planer för Jönköping med en ny stad på öster. Vi ser en schematisk framställning av slottet med dess fyra rundtorn och jordvallar. Men redan 1605 gjordes denna perspektivteckning av Jönköpings slott av Hans Fleming, som hade fått i uppdrag av kungen att bygga ut slottet med ett modernare befästningsverk. Vi ser slottet under utbyggnad. Man håller på att uppföra de nya bastionerna, bastion Adolphus och bastion Carolus. Man kan fortfarande ana fundamenten till de nu rivna stentornen inne i de nya bastionerna. Man har också behållit den gamla jordvallen. Man fortsatte med utbyggnaden av befästningsverken på Jönköpings slott under den första hälften av 1600-talet. Det fullt utbyggda slottet kan vi idag se på slottsmodellen i Hamnparken i Jönköping. Den arkeologiska undersökningen som pågår just nu på Västra kajen här i Jönköping berör det sydöstra hörnet av den här befästningsanläggningen. Närmare bestämt den här bastionen som kallades för bastion Carolus. Vi undersöker området här vid den norra flanken, här vid den västra flanken och en bit här längs kurtinmuren. Det mest spännande materialet hittar vi här, där det har varit en strandzon ner mot Munksjön. Och så här ser arkeologernas schakt ut vid den norra flanken. Här har man hittat resterna efter en kassematt, ett skyddsrum med kanonvärn. Och här ser vi fundamenten till det vattenpumptorn man även ser på slottsmodellen. Tornet uppfördes på 1680-talet och har pumpat vatten från Munksjön in till slottsområdet. Arkeologerna har sedan följt kurtinmuren ungefär bort till porten som man ser här.